Sista utrop för resande med Concorde. Vi ber samtliga passagerare att skyndsamt bege sig till gate 316. Var vänlig ta plats och spänn fast säkerhetsbältet. Kapten Karl-Olof Gustafsson och första pilot Sören Persson hälsar dig välkommen till en resa med Concorde. Välkommen till Källeryd. Tack så mycket. Ja. Du är landkrabba i alla fall, så att det går bra att vara på landbacken här. Ja. Ja. Varsågod, sitt. Tack. I förmiddags så satt jag hemma och tittade på datorn. Okej. Okay. Mm. Och det fanns en hel del träffar på dig när jag började söka det. Okej. Okay. Och du hade en egen sida. Ja, så är det. Och jag hittade något du hade skrivit den 2008-0301. Okej, oj då. Ja, och eftersom du har skrivit det själv så skulle jag faktiskt vilja att du läser upp det här för de som är här. Det är inget att se bekymrad ut, för det är väldigt bra. Oj, oj, oj. Lyxliv. Jag lever lyxliv. Det konstaterar jag för en stund sen. Jag hade en rådjurssadel i ugnen som jag fick av Lotta i december. Den har legat i frysen och liksom tagit plats där, så att jag har hittat, så har jag inte hittat ett fint tillfälle nog att ära den. Du har missat lite där. Jag vet att jag har datorn här. Vem ska jag bjuda? Vilket tillfälle är bra nog? Jag bjuder nog min man och min son på rådjurssadel. Amen. Och Jesus, han är ju med. Jag ska läsa det här. Gör det, det är bra. Mm. Så jag lever ett lyxliv. Det beror på vad man lägger i definitionen lyx. Vad är lyx? Förmögenheter i aktier, guld, diamanter. Att vara ekonomiskt oberoende. Kunna köpa vad man vill. Det är klart att det skulle vara jätteroligt att kunna köpa vad man vill. Glida in och käka ett par kalvskinnstövlar på NK för ett par tusen. Skulle jag kunna göra det? Nej, inte idag. Om jag hade pengar. Rabadabadabadaj. Mm. Gå omkring och rabadaj. Hela fickan full av guld. Ja, om jag hade det så skulle jag sprida Guds ord i små kreativa projekt. Med människor som är fyllda och hungriga på Gud. Nu har jag inte så överdrivet mycket pengar. Men jag har fattat principerna med att ge. Och att få in, så, skörda, så. Jag bär omkring på någonting som är mer dyrbart än guld och alla dyrbara skatter här på jorden. Guds ord. Jag bär omkring på lyx, på liv, evighet. Gud bor i mig och han vill leva ut genom mig till andra människor. Han vill använda mig. Så jag tar mig själv på allvar. Jag lever i honom och han lever i mig. Galaterbrevet 2:20. Jag lever inte bara för mig själv längre, utan jag lever för andra. Jag vill ge av mig själv den sanna glädjen, frälsningsglädjen. Och jag väntar på att få flyga som en örn. Mm. Det är min dagbok då. Mm, stämmer. Ja. Mm. Okej. Du läste inte de sista... Vad överraskad. Ja, du läste inte de sista orden. Vad var det? Du skrev så här: jag bara väntar på att flyga som en ön i större uppgifter. Ja, det är lyx för mig. Ja, det är lyx för mig. Ja, det väntar jag på. Jag blev rätt så gripen när jag läste det här. Okej. Okay. Mm. För det är ju så här att du värderar inte pengar och lyx på det sättet. Nej. Utan är någonting annat. Mm. Du, Karina, när jag pratar med människor så brukar jag alltid ställa sina dumma frågor. Bara för att liksom, ja, kolla lite vem du är. Okej. Okay. Då vill jag fråga så här: Stockholm eller Hasselfors? Oj. Jag måste säga Stockholm. Det är Stockholm? Ja, ändå. Jag håller på att bo in mig i Hasselfors. Men jag är lite splittrad där, för att jag är ju både i Stockholm och i Hasselfors. Mm. Får vila ut i Hasselfors och ösa på liksom i storstan och åka till Hasselfors och vila. Så både och. Både och. Hund eller katt? Katt. Mm. Bil eller båt? Bil. Mm. Pannkakor eller ärtsoppa? Ärtsoppa. Fisk eller kött då? Kött. Sommar eller vinter? Sommar. Sy eller spika? Sy.
Laga mat eller äta den? Ja, det är både och, men laga mat är kul. Mm. Mm. Cykel eller dator? Dator. Ja, det var lite frågor om så här allmän art. Vi vet lite mer om det. Du kan väl berätta var Hasselfors ligger. Det är inte säkert alla vet var det ligger. Ja, det ligger en mil, och jag har bara bott där i 2 år. Så jag har bott i... Det ligger en mil från Laxå. Rätt in i skogen. Rätt in på skogen, ja. Ja, ett bruksområde. Mm. Du, innan, jag tittade också på din hemsida. Det var en del som hade skrivit till dig där. Ja. En som heter Gudrun, hon skrev: Jesus har ställt änglar vid din sida. Glöm aldrig det. Mm. Peggy, hon skrev: önskar ett regn av välsignelser och liv i överflöd. Ja. Josef, han skrev: det var några vänner som var och lyssnade på dig igår och de fick en himmelsk dos. Och Py Bäckman, det är väl en känd sångförfattare. Mm. Hon skrev så här: tack för din vänskap och lycka till med musiken. Det var en innehållsrik sida. Vi kunde prata om din hemsida en stund här, men vi ska lämna den nu, tänkte jag. Jag sa till min fru att jag sitta hemma och förbereda ett par timmar, sen kom och klaga på mig att jag satt alldeles för länge, men det berodde lite på din hemsida faktiskt. Okay. Ja, det är jätteroligt. Ja, Karina, hur var din uppväxt? Ja, den var ju stökig. Uppvuxen i norrförort till Stockholm. Brokig, ett maskrosbarn kan man säga. Uppvuxen på 70-talet med en pappa som drack och en mamma som var nervös. Och medelklass, lägre medelklass. Och drogdebuterade väldigt tidigt. Uppvuxen med det där med att man... En tonårsrevolt och att underminera mammas föräldraskap. Liksom, sådär, så att jag... Du sa att du började med droger tidigt, men du växte ju upp i ett alkoholisthem. Ja, det gjorde jag. Pappa drack. Det är det jag minns av honom. Stunder när pappa var full och mamma ledsen och sådär. Men betryck. Blir du inte så varnad då, så att du inte började med droger själv? Vilket gick inte den här varningsklockan? Kling, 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 att det här är inte bra. Nej, märkligt. Jag tror att jag identifierar mig inte med mina föräldrar på det sättet. Liksom. Utan det är tonårsvågen bara kom och sådär. Och jag hängde på. Var äventyrlig på något sätt. Men det är klart att jag trodde inte det skulle gå så långt. Det började med lite att jag var lite nyfiken och så... hade jag väl inte en aning att det vet man inte när man börjar. Mm. Att det kan gå så långt som det gick för mig. Mm. Hur många år höll du på missbruket? Jag måste i alla fall över 20 år. Mm. Mer eller mindre. Hur finansierar man det? För det är inte gratis. Jag hade... Det är genom brott naturligtvis. Och bedrägerier och så. Jag har gjort... Och sålt narkotika. Så det är ju en grova brott. Och genom kriminella vänner och sådär. Det är ju en värld liksom för sig som är där man lever. Hur mår man då? Fruktansvärt dåligt. Jag har ju alltid varit feg och kanske aldrig varit... alltid veta vad som är rätt och fel. Och sen gå emot sitt hjärta och leva så som man inte bör. Det har ju inte varit. Så jag har inte mått bra. Jag har inte liksom varit så hård eller slipad. Liksom, utan jag mest undrar vad jag har hållit på med. Och så. Mm. Det där ordet ångest, vad betyder det för dig? Ja, det är någonting som jag inte har längre. Någonting jag hatar. Och vet att många människor är plågade av. Jag har haft ångest ända sedan jag var barn, hela mitt liv. Och uppsökt alla möjliga former av terapier och sådär. Och till slut var ju drogerna, mina mediciner, liksom, för mig var ju att ta droger var att medicinera mig själv. Mm. Bort ångesten så att jag kunde få luft. Så att jag... är det något? Ångest är fruktansvärt. Mm. När du håller på med som missbrukare... Blir du inte avundsjuk på de här som hade Svensson-livet? Villa, bil och Volvo och allt det här? Ja,
kanske. Jag vet att jag inbillar mig i alla fall. Man målar upp sig själv eller någon form av... För att orka leva med sig själv så var jag liksom föraktfull för de som hade ett liv med den här tryggheten, Svenssonlivet. Och så var jag då i mina droger och liv på gränsen liksom hela tiden som var den som var fri. Så att jag var tvungen att måla upp någon sån här illusion för att överhuvudtaget orka leva vidare med mig själv. Men du Karina, du hade ju en son. Ja, jag fick barn i missbruk, 87. Mm. Mm. Det var ändå en period när jag hade tänkt att jag skulle bli som folk. Mm. Jag beslöt att jag skulle bli ensamstående mamma. För att det var så med mig och den relationen jag hade. Och födde så en son 1987. Då. Och en fantastisk pojke, han är 21 år idag. Mm. Men du fick ändå inte hand om honom? Jag hade hand om honom och han har levt med mig i missbruk. Och det är någonting jag skäms fruktansvärt mycket att plågas av. Ja. Men ändå, jag levde ett liv som var dolt. Vad ska man säga, jag försökte dölja det för samhället och sådär. Men mot de senaste åren så var jag tvungen att lämna från mig Joakim. Och han hade ju en pappa som skötte sig så att min son var inte omhändertagen av myndigheter. Men det kunde ha gått så långt. Och då är det ju väldigt svårt att få tillbaka barnen. Mm. Hur kändes det ändå att inte kunna ta hand om sin son? Då var det slut för mig. Då hade inte jag någonting att leva för. Det var då det blev som mörkast. För att då visste jag att jag kommer nog att dö. Det liksom fanns ingenting. Det fanns ingen ro. Det var bara ångest och elände. Att titta sig själv i spegeln när man vaknar och veta att man har misslyckats med precis allting. Mm. Det käraste, man älskar ju sitt barn och vill det bästa, men jag hade inte förmågan att leva som jag ville. Men du, i allt det här, var hittade du Jesus? Var kom han in i bilden? Ja, han... Idag förstår jag ju att han har haft koll på mig hela tiden. Men jag träffade kristna sjuksköterskor på en avgiftning som jag hamnade på. Strax innan så hade jag bett till Gud. För att jag hade varit på en begravning där min bästa väninna dog. I missbruk då också? Ja. Och hon lämnade en son ensam som var bedrövad och tittade på oss alla som var på den här begravningen. Och lämnade liksom begravningsgudstjänsten. Och där det blev liksom ett avstamp för mig. En alarmklocka som ringde som gjorde att jag ville söka hjälp och jag började be till Gud då. Jag sucka och Gud om du finns och sådär. Så förde mig i alla fall till en avgiftning där jag kom i kontakt med två kristna människor. Och på sjukhuset alltså? Ja. Mm. Och jag vet att jag hade knäppt mina händer och bett in på toaletten. I en sån här knarkakvart som vi bodde i. Och hade inte en aning om vad som skulle hända. Men 2-3 veckor efter den här bönen så kollapsade jag och blev förd till sjukhus och var nära att dö. Och där stod hon, Marianne Brolin, en nattsköterska som behandlade mig med respekt och visade mig kärlek och trygg och satt vid min sängkant och gullade med mig och så där. Så att hon fanns där och jag förstod att hon... också hade bett att få vara till välsignelse den dagen på sitt arbete. Och på morgonen så fanns det en dagsköterska som hette Susanne som också hade bett om att få vara välsignelse på sitt arbete. Så de var uppkopplade, kan man säga. Mm. Så de fick ju till sig saker från Herren då till mig. Och den ena sköterskan berättade att det fanns kristen behandling. Och jag tänkte, är det kloster? Kloster kanske något sånt. Mm. Förstod inte vad det skulle vara för någonting. Du tror inte Jesus var någonting för dig? Jag visste att jag trodde ju att han var någon snubbe som hade spikat upp på något kryss på väggen. Mm. Som hade gjort bra ifrån sig. Och som alla andra goda människor som gör någonting vettigt. Tar de ju död på samhället. Så att det var den bilden jag hade. Att han hade funnits säkert, men liksom, sen förstod jag ju inte att det fanns någon mening med hans död och så.
Så att det var den bilden jag hade av Jesus. Och jag vet att jag hade sett på tv på de här påskfilmerna, Jesus från Nazaret, även i missbruket. Och jag hade tänkt att hade jag levt skulle jag aldrig lämna honom. Tänkte jag. Jag skulle vara en av de där tjejerna som satt vid fötterna där och i sista minuten. Så att Jesus var ju var en längtan som naturligtvis jag hade. Men jag visste ju inte att det fanns något mer. Jag visste ju ingenting om korset eller hans syfte med att hänga där. Men du kunde tänka dig åka till ett kristet behandlingshem? Jag gjorde det på grund av de här människorna, de här kristna människorna som jag träffade, som verkar så vettiga. Så hade den här sjuksköterskan också levt ett brokigt liv och berättade för mig att hon hade blivit kristen. Och då hade hon fått ork att leva som hon ville och så. Hon hade utbildat sig också. Jag hade en längtan någonstans. Jag visste att jag fanns så mycket hos mig som jag liksom visste inombords att jag var bra. Men jag förstod inte hur jag skulle få leva ut det. Så att hon lockade mig och jag ringde till det här Erik Edin-stiftelsen som familjevård ute i Sigtuna då. Var det lätt att få komma dit? Ja, vi kom dagen efter faktiskt, bara jag och min man då och på en intervju och Sonja Edin. Men sen att få komma dit som intagen? Det var inte lätt att övertyga sociala myndigheter om att vi ska på kristet behandlingshem. Det var inte lätt. De trodde inte på det? Nej, de tyckte att vi var ju så snurriga. Och det var ju ännu snurrigare att komma in och säga att nu ska vi på kristet behandling. Det var svårt att övertyga dem. Men vi var så bestämda så att vi fick komma på prov en månad. Och det blev? Det blev en månad till och en månad till. Och till slut så blev det nästan 2 år med eftervård och 1,5 år i gråt och tandagnisslan. Mm. Du, hur var det att komma med den packade väskan till Venngarn? Hur var miljön där? Hur kände man sig när man kom dit så? Hjälp, tänkte jag, var jag hamnade någonstans. Min man, han var redan där. Jag var så sjuk och hade sån fruktansvärd abstinens och mådde så dåligt. Så att min man Mats, han hade kommit innan och redan satt och sjöng Pärleporten. Alltså. En tisdag kväll, det var offentligt möte med Tjo och Kim. Och jag vet att det var pang på rödbetan. Jag kom rätt in i ett väckesmöte. Och jag tänkte, var har jag hamnat? Och jag var liksom väldigt skeptisk och arg. Men redan första Mats, liksom, som var en riktig hårding, var så glad. Han hade fått en bibel och sådär. Så att han läste ett ord för mig. Och det var, jag vet väl vilka tankar jag har för er, säger Herren, nämligen fridens tankar och inte ofärdens, till en framtid och ett hopp. Och det tog tag i mig på något sätt. Sen redan första mötet så kom en liten finne och skulle predika och han sa att jag har fått ett ord ifrån Gud. Egentligen hade jag ett annat, men nu ska jag läsa det här, så var det precis samma ord som jag hade läst i Bibeln. Och då tyckte jag att det var, liksom, nu har de verkligen försökt att lura in mig i någonting. Det var lite för enkelt. Du trodde det var uppgjort eller? Det var uppgjort. Så jag höll nästan på att bege mig därifrån. Jag tog en dag i taget. Och till slut så, alla Jesusord, allting som lästes om förkrossat hjärta och att vara ledsen och kom till mig du som är tyngd av börd och jag ska ge dig vila. Alla de här Jesusorden gjorde att jag. Sen alla berättelser om människor som har levt värre än mig till och med. Man jämför sig med de här vittnesbörden och det gjorde att jag tänkte att jag ska försöka om Gud vill ha mig. För att jag fick ju höra då att han älskar mig. Det trodde du inte på riktigt? Nej, det tänkte jag. Förstod inte. Jag kan inte kvalificera mig in i det här kristna livet. Jag har gjort för mycket dumt. Men det fanns förlåtelse. Och så kunde jag få bli frälst. Mm. Jag förstod inte heller vad frälst var. Jag ville inte ha någon sån här konstigt epitet lagt på mig. Det räckte med det som var. Men att bli räddad, det behövde jag. Jag behövde faktiskt få ett nytt liv och ny grund. Mm. Men jag slängde mig på golvet och de fick be för mig. Hur lång tid tog det innan du kom så långt? Efter 14 dagar. Mm. Brottningskamp.
Jag var så rädd att jag skulle behöva bli annorlunda. Eller bli som dem. Man är så rädd att jag ska försöka spela någon roll och sådär. Förändrade livet för dig? Ja, jag måste säga att efter den där förbönen så var mitt liv totalt förvandlat. Det låter ju nästan konstigt, för bra för att vara sant. Men efter att ha haft panikångest, alltså sen jag var barn, så långt jag kan minnas, så har jag aldrig kunnat liksom andas riktigt. Bara haft ett tryck för bröstet och strypgrepp. Och alltid varit rädd och mardröm och allting. Från den här bönen som jag, när jag la mitt liv i Guds hand. Jag förstod ju inte vad jag gjorde, jag bara längtade och det får bära eller brista. Jag sa att jag vill bli frälst. Och de bad för mig. Sen dagen efter när jag vaknade, då var jag helt en ny människa. Ångesten var borta. Och jag vet att jag var rädd att den kanske skulle komma tillbaka igen. Att den hade för att anfalla mig ännu mer. Men sen jag har varit fullständigt fri sen dess. Och det här gjorde att jag vågade ta tag i mitt liv och börja jobba och förändra. Det är mycket som jag behövde jobba med. Mm. Väldigt mycket, och fortfarande har jag mycket kvar. Mm. Du Carina, innan vi fortsätter nu så vill jag att du tar din gitarr. Okay. Och så sjunger du en sång för oss. Det ska jag göra. Jag ska sjunga en sång som Tommy Sivon har skrivit. En kille jag känner. Jag behöver någon som håller i min hand när jag är svag, någon jag inte skrämmer bort när jag har sådan människa som jag, en människa som jag. Vissa dagar är jag ett lejon med stort mod och vassa dagar. Jag är ett rådjur som inte på någonting särskilt tror. Jag är både stor och liten. Jag är både stark och svag. Finns det någon som förstår en sådan människa som jag, en människa som jag. Nu när du hör Gud, kom då nära. Jag orkar inte ropa. Jag är trött så trött.
att det finns för en människa som jag. För en människa som jag. Ja, tack så du har, Carina. Tack. Vad betyder sången och musiken för dig? Att den betyder jättemycket. Det var genom sången och körerna och sången som spelade som gjorde att jag kunde liksom närma mig Gud och börja sjunga till Gud, som gjorde att det öppnade upp för mig så att jag kunde liksom få kontakt med Gud på något sätt. Mm. Jag hade inget att sjunga om innan och jag trodde väl aldrig i min vildaste fantasi att jag skulle stå så här och sjunga. För att jag hade inte mycket sång i mig. Jag spelade lite blues sådär i olika band och så. Men sången trodde aldrig jag skulle våga sjunga överhuvudtaget. Så hur kom du på idén att spela din egen skiva då? Jag började skriva sånger. Vi sjunger så otroligt mycket på behandlingshemmet. Och jag kom ju till att börja jobba där också sen. Efter blev jag anställd. De hittade på ett jobb åt mig och min man. Så att vi fick börja hjälpa till. Genom åren då så jag samlat på mig sånger. Och har lett samlingar. Lite enklare bibelundervisning så här, till de som har kommit på behandlingshemmet. Och började skriva sånger som också för att uttrycka och berätta om vad Herren betyder för mig. Vad han har gjort. Så det ena har lett till det andra. Och till slut så, efter flera års gnetande när jag hade skuldsanerat och sådär så... Du menar att du fick kämpa med skuldsanering efter den här tiden också? Ja, 7-8 år höll jag på att betala av allt med kronofogd och sånt där. Hur kände sista inbetalningen till kronofogden? Jättehärligt. Sen fick man ju vänta flera år innan man blir prickfri, som man säger. Men när jag kunde låna pengar på banken... Det var inte så att jag skulle liksom springa till banken och låna pengar, utan jag hade den här drömmen som jag ville förverkliga. Och det är ju inte så att skivbolagen hänger på låset liksom, bara för att en 44-årig kvinna har skrivit några sånger liksom, om en brok i bakgrunden. Jag tror inte att det är så. Så jag gjorde det. Jag tog reda på hur man gör en skiva. Jag gjorde allting själv och det var jättekul. Du är skivproducent med andra ord också. Jag har ett eget skivbolag. Det är helt crazy egentligen. Hur får du ekonomin gå ihop på en skiva då? Lönar det sig? För mig har det blivit, jag brukar säga Gud, du vet, jag har ju lånat pengar till det här. Och för mig blir det traktat. Man kan ju dela ut lappar så här. Du kan bli frälst. Men jag har skivor, jag har gett bort väldigt mycket. Mm. Jag säljer lite grann också naturligtvis där. Men det går väl inte runt än riktigt. Men vi får se. Jag kan ha en dyr hobby. Men du, jag läste på din hemsida att du hade gett bort skivpengar till och med. Det är klart. Har de kommit tillbaka? Ja, det har de gjort. Det har du läst också kanske. Nej, jag har inte läst. Jag har bara läst en bit. Nej, jag har gett bort. Jag var så trött på ibland man arbetar då med tunga missbrukare. Och jag vet hur... Jag bad till Gud, nu måste du hjälpa mig. Det är du som har hittat på det här med frälsning. Kan inte jag få träffa några som liksom tar emot? Det kan ju kännas så när man... jag hade fått in lite pengar för skivförsäljning. Jag tänkte, nu ska jag satsa det här. Nu ska jag göra någonting bra. Jag hittade en annons på Blocket. Och det var en familj som inte hade någon pengar som ville sälja lussebullar. Innan jul för att få ihop tågbiljett och åka upp till Kalix. Så jag checkar de här lussebullarna. Men det blev ett led i alla fall i en jättehärlig relation tillsammans med en ung familj då, som har tagit emot Jesus och som har jag fått hjälpa lite grann med de här skivpengarna. Mm. Det är spännande. Du, om vi backar tillbaka lite grann, jag gick in på det, men du är gift med Mats. Ja. Ni hade en missbrukarbakgrund ihop. Ja, det hade vi. Och jag misstänker att många gånger så sårade ni varandra och det var jobbigt. Ja, fruktansvärt. Hemskt. Hur klarar man att lappa ihop ett sånt här äktenskap och komma tillbaka till livet? Ja, det är mycket hjälp. Vi har fått
själavård, vårdande samtal, naturligtvis av den personal som arbetar på behandlingshemmet. Men sen också en man som heter Kjell Wern, en pastor som jobbar just nu i Evangeliska Frikyrkan, som har varit som en mentor för både mig och Matte. Han har hjälpt oss otroligt mycket med att förlåta varandra och gå vidare. Liksom. Det har varit en process. Vi har gjort varandra så illa och varit mycket misshandel och så. Och så. Men det är inte lätt att bygga ett liv tillsammans. Men det finns en väg tillbaka? Ja. Vi stöttar varandra. Vi har så otroligt mycket gemensamt. Så att, men det är inte lätt med relationer. Men vi vet ju att Gud hjälper tillsammans. Om man också vågar vara så pass öppen och med sig själv och vågar ta hjälp också med det som är pinsamt. Mm. Du, hur tror du livet hade varit för idag om du hade mött Jesus? Jag måste faktiskt säga, jag tror att jag har varit död. Jag tror det. För att så som jag hade det innan jag, med alla överdoser och hur jag liksom, och jag mådde så dåligt. Och hade inte jag fått komma iväg och få komma in och få den här hjälpen och frälsningen. Hade jag inte levt. Man kan ju spekulera det, men jag tror inte det. Det är de flesta av mina gamla vänner som är på Sergels torg eller som har gått där i den här drogsvängen är ju döda. Det finns inte många. Det kommer hela tiden nya generationer av unga människor som står där och hänger. Och jag är ju där idag för att visa att man kan sluta. Då. Så det har ju blivit min ambition nu att få med min misär, mitt liv av misslyckande kan jag vända då. Att få hjälpa andra, så att det är det jag får göra idag. Men du längtar inte tillbaka till det gamla livet? Nej, jag gör inte det. Jag har ju evangeliserat väldigt mycket innan jag blev frälst från den andra sidan. Och sålt droger och fått med mig många på den här olycksvägen. Och idag är det en väldigt skön känsla att stå på plattan och vara frälst. Och veta att jag bär på vägen, sanningen och livet. Och att få visa liksom på andra. Det är inget lätt, det är ju sista halmstrået folk vill ha. Mm. Det har med Gud att göra, det är ungefär sista rycket. Liksom. Men de som står på plattan nu som är missbrukare, hur bemöter de dig när du berättar om Jesus? Ja, de tycker ju att jag är jättekonstig. Men det beror på vilken framtoning man har. Början, man kan ju inte bara liksom ramla över människor på det sättet. Utan det handlar ju om att hjälpa, att liksom relationer och att vara den de kan ringa till och ifall man mår dåligt och behöver hjälp till avgiftning och så vidare. Sen bjuder man in på möten, till slut blir de nyfikna och jag har ju fått föra många faktiskt till ljuset. Hur känns det? Det är bland det bästa som finns. Det vet du själv. Mm. Det finns inget annat som får mig så lycklig och triumfera så genom att se lamporna tändas i kanelbullen, som man brukar säga, på någon annan. Så Jesus är en verklighet för dig då? Ja, han lever. Han lever. Det är liksom helt crazy. Han lever och det är bara så. Har du blivit en vanlig medelsvensson idag med vilda bil och vovo och allt det här? Ja. Katt? En av mina böner när jag blev frälst, när jag började be till Gud, det var att han skulle göra mig till en bullbakande mamma. Så jag ska ta hand om mitt barn och bara vara hemma och ta liksom rå. Och det blev ju liksom, när jag började be de här bönerna som ger min son trygghet och så vidare. Och de rätta bönerna blir ta hand om min familj och så. Så att, ja, idag är jag ju en brokig Svensson då, kan man säga. Mm. Jag har villa, bil och banklån. Och banklån, ja. Så Svensson är allihopa, ja. Men du Karina, du pratar om din son. Ja. Han måste ju ha haft en jobbig uppväxt. Ja. Har han kunnat förlåta dig? Han har det. Vi har tagit det i etapper. Han pratar om saker. Under de här åren när han ser att jag är nykter och kommer hem till och att det har tagit år att bygga upp förtroende.
Och idag vet han ju att det håller. Han tror ju på Jesus också, fast han är inte så, måste man säga. Han säger att jag är lite utfrikad, att jag liksom är lite för mycket det hållet. Men han förstår ju också att det här är ju liksom livet för mig. Han vet ju vem det är som har förvandlat mig i våra liv. Mm. Man jobbar idag, har ett jobb i Laxå. Ja, bil och bo hemma. Hoppas att han gör ett tag till. Mm. Det är gött att ha en fin kille. Mm. Man kan säga att han fick ett nytt liv tack vare att mamma mötte Jesus. Ja, det fick han. Mm. Hur tror du det gått för honom annars? Jag vet inte heller. Svårt att spekulera i. Han hade kanske... Nej, men det, att ha en förälder som knarkar. Barn mår ju fruktansvärt illa. Det. Så han hade ju kunnat... Nu är ju min son inte så att han håller på med droger eller... Inte så nyfiken på att dricka heller och festa. Jag är otroligt tacksam för det. Mm. Så, men, han kanske var klokare än vad mamma var. Jag tror det faktiskt att han är det. Han har fått någon sån här stabilare på något sätt. Mm. Mm. Du går ju på Sergels torg på Plattan idag. Ja. Hur upplever du dagens missbrukare? Är det som det var när du höll på? Nej, jag tycker faktiskt att det är värre nu. Det är hårdare och tyngre och... Ja, det är det. Med våld och med yngre människor som börjar direkt med tunga droger. Vi är den här mellanölsgenerationen då som börjar dricka och röka och så vidare. Nu börjar unga och tjejer och killar och invandrarungdomar med tunga droger på en gång. Alltså, det är mycket våld. Och, så det är tufft. Behövs mycket det här med... Ja, det behövs mycket arbete, man ska säga. Det görs väldigt mycket bra också i Stockholm. När du ser de här ungdomarna, hur känner du dig då? Ja, frustrerad. Och lider med dem. Men jag får ju möjlighet att träffa en och en. Det är väl ändå så jag kan göra skillnad här i världen. Genom att hjälpa en och en på något sätt. Någon möte och sådär och... Hjälpa någon och berätta. Vi är mycket ute i skolor också. Och berättar om vad jag har gjort och hur jag har levat. Och försöker skrämma många. Upplever du att de lyssnar på dig? Ja, men ungdomar de är mest nyfikna på vad man har gjort. Och så där. Det är ju så. Mm. Men det är klart att jag hoppas att några lyssnar. Mm. Vad har du för visioner i... Tankar för framtiden? Ja, det är så spännande. Jag har ju så mycket som jag vill göra. Men det är ju naturligtvis att berätta om Jesus. Det är ju så. Och att få göra mer musik. Att få komma ut och föreläsa i skolor. Och kanske kyrkor så här. Och vara utåtriktad och berätta om. Jag menar, jag har ju varit med om så otroligt mycket. Och... Man får säga att det är en specialutbildning som jag inte rekommenderar någon. Men ändå måste vara tuff utbildning. Jag får använda det. Och sen har jag väl drömmar om att få gå i skolan längre fram också, kanske. Modet, ju mer åren går så vågar man ju mer tro på att man kan något och göra något. Mm. Det är ändå 20 år liksom som jag bara spilt ut äventyret bort. Finns det hopp för Sverige? Ja, det är absolut. För att det finns... Jag tror alla vill ha Jesus. Liksom. Men jag tror också att det hur vi är i kyrkan. Och vi måste liksom komma ut. Och, jag tror att man kan be Gud. Kan jag få vara till välsignelse idag för en? Eller under den här veckan. Så finns det öppningar om man vågar. Att säga någonting. Och ja, om Jesus, jag tror det. Mm. Så att jag tror på att man får bygga relationer. Visa kärlek. Mm. Du, innan du ska få sjunga en sång till för oss. Också. Så får du ett slutord. Ja, vad ska jag säga? Vad vill du säga till de som lyssnar? Jag hade otroliga fördomar mot kyrka. Och kristenhet. Lyssna bara på det som
Jag har hört hörsägen och rykten om Livets ord och alla kristna galningar och sådär. Men det är ju liksom, det skrivs nästan ingenting positivt om kristna människor överhuvudtaget. Det är bara skandaler. Jag tycker att man ska ge Gud en chans idag, 2008, och gå in i en församling. Våga gå in i en pingstkyrka eller en missionskyrka eller i Svenska kyrkan eller vad man nu är. Kanske ta också en kurs, alfakurs. Tycker jag är bra. Tycker jag är fantastiskt. Och att man hör min historia här. Antingen har jag ju gått på världens största lögn. Men det har, alltså jag vet ju vad som har hänt mig. Att jag har fått möta Jesus. Och det är liksom, det är helt gratis. Det är inte komplicerat. Och han är alltid nära. Så att, ja, våga pröva Gud. Det är ditt utmaning och ditt recept. Go for it. Mm. Tack så mycket för att du delat med dig av ditt liv, Carina. Vi önskar dig lycka till med nya skivan och med det du håller på med, ditt arbete på plattan. Tack så mycket. Mm. Finns det någon som förstår en sådan människa som jag? En människa som jag. Nu när du hör Gud, ropa högt. Är det högmod att begära? Jag är trött, så trött, för jag har sökt. Kom och lys mig. För en människa som jag. Mina damer och herrar, vår resa går nu mot sitt slut och vi kommer alldeles strax att gå in för landning. Kapten Karl-Olof Gustafsson, förste pilot Sören Persson och jag, vi tackar för visat förtroende och hoppas att du har haft en trevlig och angenäm resa tillsammans med oss. Var vänlig sitt kvar med säkerhetsbältet fastspänt tills programmet taxat in och stannat.